Det bästa med att vara nämndeman är att man får en inblick i samhället. Och speciellt i en del av samhället som jag kanske inte vistas i vanliga fall, vilket också har gjort mig mer ödmjuk som person. Mossigt? Nej, jag tycker inte det är det minsta mossigt att vara nämndeman. Snarare spännande och intressant.